3. fyran och 8. Vi har testnummer där. Jag har bara skrivit av, rakt av där. Testnummer är 23 poäng. Gör du 15, 17 och 22. Sen medel där. Frågan. Vilket tal bör visas i B5? Och det är en medel. Medelvärde betyder att vi har för 15. Där har vi den. Sen där har vi den. Så får vi den här egentligen, men det är inte den som vi pratar om. Så för att få medelvärde så vi adderar allt den där, sen dividerar vi. Hur många uppgifter är det? Det är 18. Tre är det, det var så, då blir det 18 här. Det skulle vara 18 som finns i A. Svaret i A är 18. Vilken formel bör finnas bakom B5? Där har jag skrivit här. Där. Vad visar B5 om B2 ändras till 12? B2, där, skulle ändras till 12. Här, skulle ändras till 12, så ändrar vi det. Den visar 16,3 istället. 3408. Skriv in text, tal och formler i ett kalkylblad och beräkna medelvärdet. 15, 17, 22. Det var 17 först. Och det var 18 som visas här. Men om vi ändrar B2 med 12. B2 med 12. 16,3. Men eran bok står 17. Det var lite konstigt, men ja. 16,3 skulle jag. Det är poäng ändå. Så. Ja, jag vet inte, det måste vara heltal, så det måste vara 16, inte 17. Men i eran bok står 17, 17, så jag vet inte varför. Det ska vara B1 plus B2. B2 plus B3 plus B4. Dividerat med 3. Och det har jag gjort ju. Ja, men, det blev så.